God morgon från Paretodesken onsdagen den 31 mars. Idag har vi ett fullspäckat schema här på Pareto. Vi tar upp två nya spännande bolag till bevakning, så det blir fokus på dem här under morgonsändningen. Men jag kan väl kort nämna att det var röda siffror på Wall Street igår. S&P 500 stängde på minus 0,3% och Dow lika så. Den amerikanska tioårsräntan steg till högsta nivån på 14 månader men föll sedan tillbaka till 1,71%. Så vad händer här på Pareto då? Jo, vi har tagit upp både SCT och MGI till bevakning, alltså Media and Games Invest. Två köpcase med två olika inriktningar. SCT väntas bli en post-pandemic winner drivet av organisk tillväxt och marginalförbättringar. Och spel- och mediebolaget Media and Game Invest är en riktig förvärvsmaskin. Vi börjar med SCT, Axel Persson. Vi tar idag upp bolaget till bevakning med en köprekommendation och en riktkurs på 320 kronor aktien. Berätta varför det här är ett bra case. Jo, men det är ett bolag som vi tror kommer vara en vinnare efter pandemin. Marknaden stöds av starka underliggande trender som en åldrande befolkning eller växande medelklass. Samtidigt som vi också ser en strukturellt ökad medvetenhet kring just hälsa och hygien. Vi tror att de här negativa effekterna som vi har sett under coronapandemin och främst då på den organiska tillväxten kommer att komma tillbaka här när samhället mer och mer normaliserats. Så att vi ser ingen större strukturell negativ påverkan på just SCT. Men utöver den organiska tillväxten så ser vi också att de har plats för att öka sina marginaler. Vi antar att de kommer nå det lägre intervallet av sitt implicita marginalmål för 2025 redan 2023. Och hur ska de arbeta för att nå de här marginalmålen? Ja, men det är de på flera sätt och ett är ju som jag nämnde just när den organiska tillväxten kommer tillbaka. Men man kan också minska marginalgapet exempelvis mellan tillväxtmarknader och mogna marknader. Man kan fortsätta optimera produktportföljen exempelvis genom att lämna mindre lönsamma kontrakt. Fortsätta med kostnadsbesparingar och som jag nämnde tidigare att man också gynnas av ett strukturellt skifte för just hygien och hälsa efter pandemin. Något som vi heller inte räknar med men som såklart är intressant på sikt är ju förvärv. Och SCT har ju en robust balansräkning. Verksamheten genererar starka kassaflöden som såklart drar ner skuldsättningsgraden. Så vi ser ju utrymme för rätt mycket förvärv fram till 2023, vilket såklart hade varit en trigger för caset. Vart tror du de letar efter nya bolag? Vilka marknader vill man växa i och var vill man vara? Man vill ju helt klart växa inom de affärsområdena som är personal care och professional hygiene. Det är ju där det finns en högre marknadstillväxt, mer attraktiva kategorier och där marknaden helt klart inte är lika konsoliderad som andra marknader. Aktien har underperformat senaste tiden. Jag antar att det finns bra nivåer nu att gå in i det här bolaget. Ja, men det tycker vi absolut. Och det senaste året har aktien backat 6-7%. Det här kan ju ställas mot ett brett index som är upp mer än 50%. Eller närmaste konkurrenten som är upp mellan 10-20%. Och vi tycker att med strukturella medvindar och en accelererad vinsttillväxt så tycker vi att den här värderingen som aktien handlas på nu är attraktiv. Både sett till bolagets egna kassaflöden men även baserat på multiplar. Så på dagens nivåer kan man ju enkelt säga att ett alldeles för negativt scenario är inprisat där man bortser från parametrar som talar för en omvärdering av aktien. Som jag nämnde tidigare, man har långsiktiga tillväxtmöjligheter i och med sin exponering mot tillväxtmarknader som också störs av de här starka fundamentala marknadstrenderna. Och det andra är att vi ser en accelererad vinsttillväxt till följd av just expanderade marginaler. Som jag också nämnde, exempelvis genom att optimera produktportföljen. Så aktien just nu värderas ju till en historiskt hög rabatt och vi ser absolut en potential för en omvärdering av aktien framöver. Ja, en post-pandemic winner alltså. Tack så mycket Axel Persson. Tack så mycket. Och vi går vidare till MGI som vi också inleder bevakning av idag med en köprekommendation och en riktkurs på 64 kronor aktien. Stängde igår på 36 kronor och 50 öre. Marlon Wernick, berätta om caset. Ja, precis. Vi tar upp Media and Games Invest, eller MGI som vi kan kalla dem, till bevakning. Taget på 64 spänn.
MGI är lite precis som det låter, ett media eller marketing och games bolag. Man har en split på ungefär 50-50 på intäkterna från media och gamesidan. Medan gaming står för en större del av EBITDA, 80%, så det är högre lönsamhet där. Man har en spelarbas, kundbas mot Nordamerika, Europa, mot primärt på PC, på gamingsidan. Väntas dock växa mer på mobil och Asien framöver. Man är exponerad alltså mot två starkt underliggande branscher, både gaming som stort och media väntas växa en 10-12% CAGR per år fram till 2024 och beyond. Går vi lite på gaming-sidan så fokuserar man primärt på MMO och casual-spel. Free-to-play, nämnvärt är att man har en spelarbas, en väldigt lojal spelarbas på gaming-sidan. Stor del av intäkterna är från spelare som har spelat spelen över 5 år. Vilket gör ju att inte kanske lika mycket marketing, men framförallt så är det bra lönsamhet i spelarbasen och det är lite uppdateringar så för att hålla kvar spelarna. På mediasidan så effektiviserar man egentligen marketingen åt sina kunder. Väldiversifierad kundportfölj. 60% av intäkterna kommer från gamingkunder. Så MGI är ju mångt och mycket då ett gamingbolag med en exponering mot gaming på runt 80% totalt då, med media och gamingsidan. Varför har MGI valt att fokusera både på media och spel? Vad är det för fördelar här? Nej, men det är ju synergier, det är stora synergier. Till exempel 80% av marketingen från gaming-segmentet idag går in-house via mediasegmentet. Och mediasegmentet har en otroligt stark databas och know-how i marketing, hur man effektiviserar den, vilket då gaming-segmentet kan dra till nytta på. Och inte minst nu när man kommer fokusera lite mer kanske i alla fall på mobilsidan framåt, som är väldigt konkurrensutsatt och är lite mer user acquisition heavy, så tror jag att mediasidan kommer bidra väldigt väl och få ner kostnadssidan på marketing till exempel. Så korta svar, det är väldigt stora synergier egentligen, vilket man kan dra till nytta av och som vi tror ser effekt av här från 2021 här och framåt då. MGI har ju gjort över 30 förvärv historiskt. Berätta lite om deras förvärvsstrategi. Vad letar man efter för typ av bolag? Ja, nej, men det är ju väldigt förvärvsfokuserat bolag. Gjort som du säger över 30 stycken. Kommer fortsätta i en takt runt 2-5 bolag per år. Så kommer inte dra ner på den takten. Man betalar runt en 6 gånger EBITDA på EBITDA-positiva bolag på liksom bättre bolag. Man kan också gå upp fram till kanske 10 gånger förutsatt att man ser bra starka synergier. Så inklusive synergier betalar man 6 gånger EBITDA på de fina bolagen. Man har idag sin starkaste pipeline någonsin. Det är en target list på 65 bolag plus. Varav 5 stycken är shortlistad som liksom high likelihood in the short term. Så vi ser ju en trigger på förvärv här i närtid. Vi räknar med att om man maxar sitt net debt EBITDA ratio på 3 gånger på 2021 så ser man en firepower på M&A på 52 miljoner euro. Och det här inkluderar inte då pro forma av the acquisition target. Så vi ser ytterligare potential och det här är inte mer estimat än någonting idag. Och vi räknar med att ett sånt maxat liksom, förvärv för 52 miljoner euro 6 gånger EBITDA skulle ge ytterligare 17% på EBITDA. Så det är som vi kallar i rapporten här further M&A upside potential i caset. Och sen så givet mediasidan så har man ju också enklare att räkna hem förvärv givet synergierna med media och marketing jämfört med kanske andra konkurrenter som kollar på samma förvärvsobjekt. Ja, som du säger Malon, det finns ju en del andra konkurrenter som också är ute och letar efter bolag. Hur många bolag finns det att köpa? Är det någon risk att MGI är för liten spelare och inte ska kunna konkurrera med de andra spelbolagen? Nej, men det finns ju otroligt mycket objekt och det kommer ju fler och fler upp och folk hoppar av sina studier och startar egna och så det växer på väldigt bra och som Embracer säger, de har 1% av globala marknaden, är väldigt fragmenterat. Men MGI, de kollar lite mer liksom
på en nivå som alla andra inte kollar. De kollar på 540 miljoners rangen. Och återigen, jag menar, jag tror MGI mot vissa konkurrenter har enklare att räkna hem förvärvsobjekt givet synergierna på mediesegmentet, vilket andra gamingbolag inte har. Så om de kan räkna hem ett värv kanske på 8 gånger EBITDA med synergier, så kanske de andra slutar på 7, just för att de inte har den mediasynergieffekten. Och det är väl också de styrkorna att sitta med både mediesegment och gamingsegment som MGI gör, vilket jag tror blir viktigt framåt, och inte minst då inom mobilsegmentet, men också när man kollar lite mer på Asien, men också de andra PC och så som är stora idag. Kan väl avrunda med lite värdering. Hur handlas MGI till sina peers? Ja, men det här blir intressant. Och man handlas på en 40% discount mot om vi kollar på free-to-play peers, men också mot någonstans där på, om vi kollar mot Nordic peers. Och kollar vi på siffrorna så väntas MGI växa starkare på våra estimat, både vad gäller revenue och EBIT de närmaste åren jämfört med peersen. Också en starkare marginalexpansion. Så vi menar ju att man ska handlas minst i paritet mot jämförbara peers och kanske med lite premium. Och där landar vi en target price på 64 kronor per aktie, som också backas upp av vår DCF valuation som ger 67 kronor. Så köprekommendation sammantaget på MGI 64 kronor target price. Tack så mycket, Marlon Wernick. Ja, och förutom de här två initieringarna så har vi också pratat ABB idag, en preview inför Q1-rapporten. Anders Roslund tar upp riktkursen till 320 från 300. Det var det vi hade att bjuda på idag. Missa inte att det finns ett nytt avsnitt av Pareto Podcast ute nu. Där pratar jag med Kvartils vd Torbjörn Olofsson om hur man kan tjäna pengar på investmentbolag med hjälp av en datadriven och statistisk process. Väldigt intressant om investmentbolag, substansrabatter och substansvärderingar. Så in och lyssna på den och ha en fin onsdag.